Hej allihopa och välkomna till PVO-snack nummer 104. Jag har koll på nummerordningen, vi har alltså gjort 104 PVO-snack nu. Det är någonting som jag började med för, jag tror det är snart 3 år sedan, jag vet inte riktigt, men jag tror det är det. I Los Angeles, så jag spelade in alltså ett klipp innan jag gick och tränade. Jag svarade på massa frågor som ni ställde. De frågorna ställde ni till exempel på Instagram, Facebook eller i blogginläggen. Och sen laddade jag upp dem här på YouTube och de kunde variera från allt mellan 15 minuter till 45 minuter och vi försökte hinna med alla frågor som ni hade att ställa. Och det här har liksom kommit och gått lite sedan dess. Så jag ska presentera mig själv, för jag brukar alltid göra det när det har varit ett långt avbrott. Jag heter Mikael Holsten och det är jag som startade Aldrig Vila. På den tiden så var det bara en blogg och så idag så är det en massa kosttillskott och grejer. Jag har gjort Gladiatorerna och jag är tränare i Biggest Loser. Har precis spelat in min 5:e säsong, så lite långkörare där. Bloggar på aldrigvila.se och gör videobloggar. Men det kan man väl säga att jag har typ börjat göra igen. Det brukar vara väldigt populärt att jag kör de här frågestunderna och liksom ger svar på de här grejerna. Jag tycker att det är effektivare att ge svar på frågor via YouTube och så här rörligt. Alltså det är effektivare, det går snabbare och vi kan gå lite djupare än att man liksom, när man sitter och skriver så tycker jag med min ADHD-hjärna att det är ganska lätt att man glömmer bort vad man skulle skriva. För er som undrar vad det är som händer här bakom mig, jag sitter på mitt nya kontor. Här brukar jag streama ifrån och här brukar vi spela in våran podcast. Den här kuben som pumpar i bakgrunden, det sker egentligen till lite musik som... och det är alltså våran spelpodcast, Pixelpod, där vi pratar om filmer, tv-spel, serier, allt möjligt, jag och min kära vän Matte. Men PVO-snack i alla fall, det började för typ 3 år sedan. Och för 3 år sedan, då satt jag i Los Angeles fortfarande. Och då kunde det se ut så här när jag körde PVO-snack. PVO-snack nummer 54, jag håller mig till de här inspelningarna och hoppas att det är okej. Och så sen kommer inspelningen trilla in på ett inlägg på Aldrig Vila. Det inlägget kommer sen bakas på med en massa information. Mörka ögonbryn. Om du tittar på det senaste inlägget så har du ett exempel på hur det kan se ut. Där linnet är borta. Dimetize shaken. Jag heter Mikael Holsten. Det är jag som driver Aldrig Vila. Vad pratar jag om här? Dels så pratar vi om tillskott och vi pratar om allt möjligt. Men så här kan det se ut. Anyway, så har vi haft, jag har haft min familj här på besök, Emelies sida. Så nu ska vi inte kolla på det nu mer, men det kan vara lite kul ändå att minnas den här tiden, att det var liksom där det började och det där är ganska länge sedan. Sen har det hänt jävligt mycket, jag har blivit farsa, spelat in massa mer och nu sitter jag här och har precis blivit klar med en ny säsong då, så jag har hyrt in mig, eller jag hyr just nu ett kontor. För att jag måste komma iväg på dagarna. När man har små barn hemma så blir det väldigt lätt att man går in, hjälper till och så innan man vet ordet av det så har det gått 5 timmar och så hinner man ingenting sånt. Men vi ska sluta snacka om historien, vi ska ta lite frågor istället. Så de här frågorna, det här behöver jag faktiskt inte ha på mig. Frågorna brukar ni ställa på där jag ber er ställa dem. Och den här gången så bad jag er ställa dem på Instagram. Och på Instagram, nu ska vi se här. Har jag den där kanske? Om vi gör så där. Här bakom mig nu så har vi Instagram, så ni vet vad det är jag läser från. Nu kommer inte ni se vad det är jag läser, men så att ni ser att det är det här jag hittar allting. Det är här jag hittar allt ni har skrivit. Sen kan det vara så att vissa av er har kommenterat på Facebookgruppen också. Och då ber jag er i framtiden försöka kommentera på Instagram. Och nu i framtiden så skulle jag vilja, eller inte i framtiden Instagram, utan nu skulle jag vilja att ni börjar posta på fan, YouTube. Där det här klippet ligger. Det får ni jättegärna göra. Så kan jag kolla på det gamla klippet sen när jag ska ta nya frågor. Men vi hoppar in i Nevamis, gammal postare som har varit med ett tag. Han frågar, när släpps de röda pixel och är det någon ny smak på gång? Ja, det är den eviga frågan om pixel och jag förstår varför ni ställer den. Jag beklagar innerligt att det har tagit sån enorm tid.
Det är absolut inte vår mening här på Restless Industries, men en del gånger så hamnar vi liksom i det här läget. Att vi har brytit med en lösning som vi hade innan där vi producerade våran dryck i Österrike. Vi har fått 4 stycken av 4 möjliga produktionsfel där smaken har blivit mycket sämre än vad vi har skrivit under på. Det har blivit kristallisering i vissa burkar, det har blivit tryckfel på burkarna. Och vi har inte blivit ersatt för någon av det här och vi hade liksom inget kapital, eller vi hade liksom inga investerare när vi gjorde det här, jag och Emily. Så att det har blivit att vi har fokuserat på att egentligen samla ihop oss igen inför nästa satsning. Men nu ser det ut som att vi kommer göra produktionen helt och hållet i Sverige. Och varför det tar så extremt lång tid? Ja, det är för att livet kommer emellan. Vi är inte ett jättestort företag, så det krävs liksom att vi dedikerar liksom den tiden vi har åt enskilda projekt. Och då när man liksom går in och knuffar lite på Pixel, då händer nästan ingenting. Utan vi måste liksom bli klar med vissa andra saker. Och för mig räcker det liksom med att ska jag spela in en säsong av Biggest Loser, då kan jag en del gånger så här, jag kan en del gånger tro liksom att det här kommer gå skitbra, jag kommer hinna med massa extra saker, jag kan göra Biggest Loser på sidan om. Men det kan jag inte, det går verkligen inte, det är helt jävla kört. Jag blir helt trasig av att jobba så mycket och försöka göra andra saker också. Så nu är jag klar med Biggest Loser, så nu kommer allt fokus ligga liksom på bloggen, träningen, satsningen tillsammans med min vän Mattias som jag ska ta från 150 kilo ner till 120. Det här ska dokumenteras, vi kommer prata mer om det, just nu är det fokus på era frågor. Vilka kosttillskott rekommenderar du och när under dagen tycker du att man bör ta dem? Jag rekommenderar, alltså vi kan gå in på våran hemsida här så kan jag peka omkring lite på de tillskotten vi har. Då går man in på våran store.aldrivila.se så har du våran tillskottssida här. Så, det absolut viktigaste är ju att få träningen gjord och det är många som har frågor om just så här pre-workouts, vad innebär det, vad innehåller de allting. Och pre-workouts är som en stor koffeindos tillsammans med saker som kan öka blodtillförseln i musklerna, ge dig en skjuts med kreatin och grejer som får musklerna att jobba bättre. Det finns ett gäng olika versioner, det finns vattenmelonspulver och det finns rödbetor som motverkar mjölksyra och allt sånt där. Det absolut senaste vi har tillverkat hittills det är den här, Pure. Så det här är bara för den mentala biten om man inte är ute efter att få massa pump utan man är bara ute efter att väcka hjärnan. Sen har vi Gateway som är liksom en kombination av allting. Och så sen har vi Nova som är bara för pumpen. Om man redan har druckit en energidryck eller tagit fått koffein i sig från någon annanstans, då har den här alltså ingen som helst koffein i sig utan enbart pump, en pumpmatrix eller vad man ska kalla det för. Allt det här går att beställa från store.aldrivila.se och vi levererar inom 1,5 dygn. Sen är det återhämtningen som jag tycker är absolut viktigast. Eller jag tycker egentligen återhämtningen är viktigast överlag. Men i början av er träning så kommer inte återhämtningen vara viktig. För då kommer det vara viktigt att liksom verkligen få till det här rivet i kroppen. Just nu har vi extra pris på Regenerate så den kostar endast 279 kronor. Och Regenerate tar du direkt efter träningen. Så då har du fulla essentiella EAA alltså efter. Du får fylla på ditt kreatin och du får snabba kolhydrater. Så den här ersätter egentligen proteinshaken och innehåller bra mycket mer än vad du behöver efter träningen. Så kan du i sådana fall en timme senare kan du sippa på din proteinshake eller 2-3 timmar senare kan du laga mat och äta i lugn och ro. Den här tar hand om allting du behöver. Jättebra kolhydratkälla. Sjukt lyxigt innehåll. Om jag ska vara helt ärlig så är det den här jag rekommenderar för alla seriösa tränare ute. Speciellt om du sysslar med crossfit eller kör grovt tunga benpass eller maxlyftningar och så vidare. Det här är det du behöver. Och alla som testar Regenerate kan inte vara utan den sen. Och så sen proteinpulver. Så vi tar topp 3 då. Så något av våra proteinpulver. Vi har alltså chai latte. Egentligen typ den enda riktiga chai latte smaken där ute. Och så sen har vi även päron vanilj som smakar päronsplitt. Ja, jag döljer mig lite där. Blapp. Så, här har vi den. Så den rekommenderar. Så köp protein för att det kan vara svårt att få i dig den proteinmängden som behövs för att bygga muskelmassa om du nu är ute efter det. Det är väldigt många som är när de styrketränar. Då köper du proteinpulver. Du köper Regenerate för återhämtning och du köper pre-workout för när du kommer hem från att ha jobbat 10 timmar. Du kanske är småbarnsförälder som jag nu. Mera och energin inte räcker till och du vet att om jag bara får träningen gjord så kommer jag må så jävla mycket bättre.
då sveper du en dos av den här, sätter på din favoritmusik och sen blir du åka av. Det här är alltså en lifesaver för att få träningen gjord, tycker jag. Okej, då ska vi se nästa fråga. Vart tog ni vägen? Jag ber om ursäkt. Jag stängde ner det fönstret. Så jag tror jag öppnar det igen. Här. 45 frågor bara på någon timme här. Det är sjukt alltså. Ni är hungriga på information. Ge oss några hintar om kommande tillskott. Ja, det kommer lite modifikationer på PVO-fronten. Och det kommer modifikationer på Fatburner-fronten. Sen G. Gunnarsson frågar, vad tycker du ger bäst pump, citrullin och arginin? Citrullin tycker jag har gett sjukast pump. Det som är väldigt tråkigt med citrullin är att det klumpar sig jättemycket när man blandar det i sina produkter. Så ja, så det är lite problematiskt. Hoppar in bara pyttelite fukt där, då blir det åka av alltså. Eller det blir klossigt. Jag måste kommentera på, om ni undrar varför det håller på att växa fram en mustasch här med väldigt lite skägg, så är det för att det är November. Och då vill jag visa, eftersom jag är lite stolt över hur tjock min mustasch är, så vill jag liksom reppa det. Men vi går vidare. Vad tycker du själv om att personligen gå och träna? Hittar du alltid motivationen? Ska allt vara så, ursäkta, jävla hypat jämt? Jag får ångest av alla andra och blir istället bara sittande på arslet och känner mig sämre och sämre. Det ska vara så jävla trådsmalt jämt. Nej, där håller jag absolut inte med dig. Jag vet inte vilken värld du lever i om du tycker att det ska vara så trådsmalt. Träningsvärlden och träningssverige i dagsläget förespråkar ju väldigt mycket muskler, kurvor, stora lår, rumpor och axlar och armar. Tjejerna är ju vrålstarka. Något av de absolut största förebilderna där ute, om vi kollar på Aspen Skog och Angelica Enberg och alla så här. Du vet, det är hundratals kilon i totalen på marklyft och bänkpress och allt möjligt. Så det där tycker jag är skitsnack. Och om det är så att du stirrar dig blind på massa trådsmala och så vidare, då tittar du inte på dem som faktiskt tränar ordentligt. För CrossFit-generationen och den nya träningsversionen av svensken, både tjej och kille i alla åldrar, de vågar faktiskt ta i lite. Så jag tycker det är dags att liksom ge credit where credit's due. Atletklubbarna växer och blir mer populära. Det körs mer styrkelyft och tyngdlyftning. Det är mer grund-compound-övningar och allting. Folk speglar sig fortfarande, men låt folk göra det. Så, men för att svara på din första fråga, har jag alltid motivation? Långt ifrån. Och speciellt på sista tiden har jag haft det jävligt svårt för att jag gick in i väggen för 2 år sedan. Så min kropp är extremt känslig för stress och jag kan braka ihop liksom när som helst. Jag har skrivit ett inlägg om det här som jag vill att du går in och läser, som heter på aldrigvila.se, och det inlägget heter 3 tips. Där tar jag upp det första tipset som handlar om vad jag tycker är viktigt för liksom att behålla motivationen och få upp motivationen. Stronger Better Me 93. Rekommenderar du PVO för alla, och vad bör man tänka på innan man häller i det som nybörjare? Det man kan tänka på först och främst, det är att man sköter sin sömn, att man är liksom inte överdrivet stressad och att man inte är trött för att man har sovit för dåligt eller kanske ätit för dåligt under flera dagar. Försök inte låta koffein och sånt motverka en ganska dålig livsstil, utan försök sköta livsstilen så att den får liksom höja prestationen tillsammans. Alltså att det får vara en liten extra skjuts från ett ganska bra normalläge. Jag tycker alla kan testa det, för det är inte så mycket mer än en väldigt stark koffeinkaffe-shot som innehåller lite annat träningsrelaterat, som jag snackat om då, pump och så. Sen finns det här i olika balanser, och vissa balanser, produkter kanske passar bättre för dig. Vissa kanske har för mycket koffein i sig, vissa kanske har en perfekt balans. Det här kan du också prova dig fram med att dosera lite mer eller mindre. Men testa någon av de produkterna som jag precis skrev, eller beställ hem alla och testa olika. Vill du ha pump, extra pump och Gateway och Go Nuts, så kan du blanda båda två och stoppa dem i samma. Det där väljer du helt själv. Men testa. Jag tror att du kommer uppskatta det. Och har du stunder då du känner att träningen blir eller inte blir av på grund av din energiåtgång eller tillgång, då kan det verkligen vara smart att tänka på en pre-workout. Alexander Palsmarker frågar, hur många pass i veckan hinner Mr. Prime med nu för tiden med den lilla killen som kräver en del tid? Tack för awesome podcast, pixel och tänka högt och allt annat du gör. Tack snälla Alexander.
Hur mycket jag hinner? Jag tränar varje dag nu, men det har jag inte alltid gjort. Jag har precis kommit igång igen med att träna varje dag. Innan det så har det kanske varit 4 gånger i veckan. Och så sen, liksom, när jag spelade in Biggest Loser, då åkte jag bil ut till Biggest Loser och sen drog jag iväg och sprang. Och i slutet så hade jag med min hund ut också, då var jag ute liksom och sprang med honom. Men nu är planen liksom att träna varje dag. Det är helt och hållet så. Vi får se, liksom lördagar, det kan vara så att det blir liksom aktiv vila de andra dagarna, att jag kanske inte tar mig till ett gym varje dag. Då får man köra någonting annat. Men just nu är det en liten satsning som jag kommer gå in mer på i PVO-snack, framtida PVO-snack och bloggen, om ni är intresserade av det. Lolo Bellan, hur går det för både dig och Emily att komponera träningen med era nya föräldrarrollen? Det går bra. Emily har ju liksom, är ju väldigt liksom beroende på hur hon har fått sovit på dagarna och beroende då på, eller, och därefter så blir det avgörande om hon har energi kvar till att träna. Tränar hon ett väldigt hårt pass så kan det slå jävligt hårt på kvällen eller dagen. Alltså föräldragrejen tar ju liksom aldrig slut. Det är inte så att det är lugnt på kvällen, utan det ska liksom, den här lilla grabben som han äter väldigt mycket, han växer väldigt mycket, så han vill ha tutte väldigt väldigt mycket. Och vi har bestämt oss för att vi tillgodoser honom alltid med tutte. Vi vill aldrig någonsin att han ska känna att det inte finns mat. Och just bröstmjölken kan han liksom inte få för mycket av. Så det blir väldigt mycket att göra. Det är inte så att man kan se fram emot en lugn kväll. Så, utan det är liksom upp och gå och tutta och allt sånt där. Men alltså, Emily har sänkt kravet lite på hur mycket hon behöver träna. Hon håller sig i bra form ändå liksom, genom att äta rätt och sådär. Är det inte lika bra, Erik Allander skriver, är det inte lika bra, bättre att köpa betalanin och koffein separat och blanda egen PVO än att lägga pengarna på dyra produkter där det mesta innehållet utöver ovan nämnda saknar vetenskaplig relevans? Jag förstår exakt vad du menar. Det är klart, jag har ju själv haft koffein hemma. Jag, en del gånger så dricker jag bara en energidryck, men det råder ju inga tvivel om att pumpingredienser och det som jag har nämnt, kreatin, citrullinmalat, koffein, teakrin och allt vad det heter, att det verkligen ger effekt. Men sen blir det lite så här, peka fingervarning. Du vet, en del gånger så testar man att stoppa in någonting som man har läst liksom någon liten rapport om, och så har man inte testat ordentligt som utgivare innan man stoppar i det. Då kan jag tycka att det är lite så här, man kanske inte ska hälla i sig allting. Men känner man att man kan lita på utgivaren och att sakerna liksom ändå har lite relevans, då tycker jag att det är precis som vilken, det är precis som vilken jävla förbannade jävla diskussion som helst. Alltså du kan ju dra det hur långt som helst. Du kan ju bygga allting själv billigare än att köpa det färdigt. Någonstans betalar du ju för tiden och bekvämligheten. Det är det du betalar för. Att någon smaksätter, blandar ihop, portionerar åt dig så att du bara kan liksom slänga i det sen. Så jag förstår din poäng liksom, men det gäller ju att äta ut, att beställa en pizza, att göra en egen pizza, att äta kött ute för fan 8 gånger pengarna jämfört med att köpa köttbiten och sen slakta det och laga det själv och så vidare. Så att jag, eftersom som jag lever nu, skulle jag alltid köpa allting färdigt paketerat alla dagar i veckan. The Flash Svea säger, jag ser att några atleter äter helt fritt och massor samtidigt som de tränar hårt. Hur påverkas kroppen av det? Bygger de muskler oavsett? Ja, det beror ju helt på vad de stoppar i sig. Av de 3 olika makronutrienterna, protein, kolhydrater och fett, finns det bara en av dem som kan bygga muskler, och det är ju protein. Så skulle de äta bara prinsesstårta så skulle det inte bygga några muskler. Det går inte, för du får inte i dig de aminosyrorna som behövs för att bygga muskelmassa. Så där blir ju lite problematiskt, men om du bara tänker att de äter mycket och har den mängden, låt säga att de ligger på 200 gram protein och de väger 100 kilo, det är absolut rimligt att de bygger massa muskler. Och väldigt många gånger så är det direkt nödvändigt att äta så extremt mycket för att orka med riktigt hård träning. Om vi tittar på, glömmer alltid bort vad han heter, OS-simmaren från USA. Han är ju känd liksom för att han under sina träningsperioder äter liksom 10 000 kalorier per dag, för att han tränar så jävla hårt. Och många strongman-killar och allting, alltså de äter ju obscena mängder mat för att kunna liksom fortsätta tuffa på som de gör.
När kommer du och Danny köra igång podden igen? Och My Life, My Goal 2.0 är det som ställer frågan. Och det du menar är ju tänka högt. Och tänka högt har ju fått tag en paus på grund av att jag och Danny inte har tid. Allra minst Danny just nu ska jag säga. Som spelar in sin show på Hamburg Börs. Och den kommer ju fortsätta i Göteborg. Så jag tror tyvärr så kommer det inte gå att liksom spela in så mycket löpande på att tänka högt på ett tag. Men det är sånt man får leva med. Det är inte så mycket vi kan göra åt. Utan jag får fokusera på Pixelpod som pulserar här bakom mig. Det är ett jävligt roligt projekt och ett skitkul community med massa gamers och gamerföräldrar och träningsintresserade gamers som hänger liksom. Så att, ja, men det känns skitkul att spela in den podden i alla fall en gång i veckan. Så utöver det får vi se vad som händer. Jag och Danny håller i alla fall kontakten om det skulle dyka upp någonting. Hampus, vad är din syn på att träna när man är sjuk? Inte man cold alltså, utan man är döende, en liten förkylning. Eller om man är hostig och snuvig som alla andra. Och som alla andra säger, dina produkter äger. Kram, kram och så vidare. Orten. Ja, alltså så länge jag brukar göra så här, så länge inte min puls går upp av att jag liksom gör vanligt fysiskt arbete, då brukar jag träna ändå. Men om pulsen går upp och jag känner mig liksom lite så här, du vet, feberfrossa, kan man få lite så här värk i muskelfibrerna. Det tycker inte jag känns hälsosamt att träna då. Men det där är jävligt individuellt alltså. Men en del gånger så är det folk som kan ha lite ont i halsen när allting har gått över. Och det har inte varit någon feber eller någonting sånt. Som bara, ja, men fokuserar på att ja, det gör lite ont i halsen, jag står över. Så bestäm dig först liksom så här, vill du verkligen träna eller söker du en ursäkt för att inte träna? Om du söker en ursäkt för att inte träna, då är inte problemet sjukdomen, utan då är problemet någonting annat. Mikey Land, han frågar hur hårt och när bör man träna igen när man har haft bältros? Ja, helt otroligt så åkte jag på det i 32 års ålder och det verkar inte finnas så mycket studier på detta. Oh fuck, alltså jag har ingen aning. Alltså det är därför du frågar din läkare. Det känns som någonting som du inte ska fråga Mikael Holström. Max SL frågar vilka muskelgrupper man ska träna och kombinera med varandra samma dag. Alltså där finns ju flera olika filosofier. Det finns ju så folk som älskar att träna antagonister, det vill säga om vi ska prata de olika namnen då, så agonist för en biceps curl. Alltså den huvudsakliga muskeln, det är biceps. Antagonist, det är den som gör tvärt emot, alltså det är triceps som sträcker ut handen. Sen är det synergist. Det är alltså en muskel som hjälper till med övningen. Och det är brachioradialis, alltså runkmuskeln. Den hjälper till med att göra en curl i armen. Så en del gånger så vill man träna agonister och antagonister med varandra. Så att, eller antagonister kan man säga. Så att kör du biceps, kör du triceps också. En del gillar att köra bröst och rygg och så kör de varannan övning. Det där är lite från liksom, alltså, så länge dina resultat känns bra, så länge du blir starkare när du är inne i en ökande period, så säger jag liksom kör på. Men om du ska köra liksom någon form av styrkesatsning och tävla i styrkelyft eller något sånt där, och det behövs lite mer millimeter pinpointande av allting, då tycker jag liksom att då kanske du ska följa ett specifikt träningsprogram och hålla dig till det. Och där finns det också flera olika sätt att göra saker på. Som bänkprogrammet jag körde var jag alltså bänk, jag skulle säga 4 gånger i veckan. Men det var alltid liksom någon form av utsida axlar, triceps och lats och ryggträning varje gång jag bänkade. Men så kanske inte alla gör. Anyway. Erik Eversson, hur går det med utveckling av vitamin, mineraltillskott och RPG? Samma svar där som på Pixel, att det liksom helt enkelt så har inte tiden räckt till innan det har dykt upp andra projekt som inte kan vänta. Men allting som ni någon gång har hört om har liksom inte stängts ner, utan det är på G. Vad är den största förändringen sedan vinters entré i ditt liv? Just insikten att man måste liksom skärpa till sig lite. Insikten att man måste tänka lite på hur man lever. Och man måste tänka lite på vad man säger och vad man gör. Och hur jag spenderar mitt liv. Och hur viktigt det är liksom att vara en bra förebild. Och jag tänker på det redan nu. Att när vi inte börjar fatta vad som händer, så får han inte se mig sitta och titta i mobiltelefonen hela tiden. Jag vill inte att han i en tidig ålder får för sig att den här mobiltelefonen är viktig. Utan jag vill att han, precis som jag när jag var liten, ska liksom ut och leka, ut och fantisera liksom i skogarna. Och leka, alltså hitta på, leka med sin fantasi, rita mycket, skapa mycket.
och liksom mycket, musiken måste få stor plats i livet och allt sånt där. Och så att den här iPhonen får liksom vara någonting väldigt unikt och ovanligt i hans liv tills han blir väldigt, väldigt mycket äldre. Så lite sådana saker så tänker jag väldigt mycket på. Just hur man analyserar, hur jag analyserar mig själv och hur jag ser på mig själv som pappa och en äldre människa liksom. Vilka namn till er bebis valde ni emellan? Ja du, jag kommer fan inte ihåg. Det var inte, vi valde Winter ganska liksom enhetligt. Men jag vet att Emily hade, vi tänkte på saker som William och det var bara att vi ville ha ett väldigt ovanligt namn som ändå kändes jävligt nice. Så det blev Winter till slut. Jag var väldigt låst vid Winter. Emily hade lite andra idéer sådär, men det landade på Winter till slut. Lintonoa, vilka övningar tycker du funkar bäst om man vill få större armar och axlar? Gött att du är tillbaka med PVO-snack och tack för alla produkter och all inspiration. Tack själv. Vilka övningar tycker du är bäst om man får större armar och axlar? Jag tycker alltså axlar syns absolut mest framifrån, alltså den laterala delen. Och där tycker jag, jag har sån träningsverk nu. Där tycker jag sidolyft med hantlar ska finnas med nästan varje träningspass. Alltså sidolyft med hantlar kan du gå på hela tiden. Och då ska liksom handen ska vara den lägsta punkten. Det är väldigt många som lyfter och är här uppe. Då har du alltså redan gjort en rotation i armen. Så då träffar du alltså främre axeln och inte mittersta axeln. Så låt armbågen och lillfingret leda så att du lyfter upp här. Och försök komma så högt upp du kan ändå. Tills du är helt parallellt liksom med axlarna så. Och ha en lätt böj i armbågsled. Vi behöver inte gå in, jag kan på träningsvideorna sen så kommer jag liksom snacka igenom och gå igenom hur ni ska träna. Men utsida axlar, baksida axlar. För framsida axlar får du med jävligt mycket när du tränar bröst och när du tränar pressar och allt sånt där. Men just för axlarna specifikt som din fråga var, så definitivt sidolyft och baksida axlar. Vad ska du med? Armar? Ja, för fan, alltså jag tycker... Jag kan säga så här, jag bestämde mig för ett tag sedan att gå på mina triceps väldigt mycket. Och då har det faktiskt hänt jävligt mycket. Och jag har kört väldigt mycket rep och jag kör alla olika vinklar. Alltså jag kör pushdowns, pullovers och så sen man står framåt och du går rakt fram. Så alltså en där det är vertikalt rakt ner, en där det är horisontellt rakt fram och en där det är så rakt upp. Så du kan ha rep som du fäster i en sån här cable cross. Så du har repen som går nerifrån och upp. Som går uppifrån och ner. Tre olika som jag brukar rulla igenom. För att träffa tricepsens alla huvuden. Den heter ju triceps för att den har tre huvuden. Triceps. Brachi. Alltså arm. Brachi. Så triceps brachi. Den trehövdade armmuskeln. Vilka övningar skulle du starkt rekommendera för att träna bröst? Bänkpress. Hantelpress och hantelflies. Ska jag nog vara faktiskt jävligt ärlig att säga. Sen ser jag fan slänga in lite dips också. För att punktmarkera ordentligt där. Nu ska vi se hur länge vi har spelat in. 28 minuter. Ja, du vet, tiden går apfort när jag gör de här. Jag måste tyvärr runda av. Nu ska jag åka och hämta upp min kära familj på centrum här. Eller i centrum. Men jag är tillbaka med PVO-snack sen igen. Och är det så att du inte fick svar på din fråga, då vill jag att du ställer den frågan i YouTube-kommentarerna till det här klippet som du tittar på just nu. Så kommer jag titta på det här klippet nästa gång jag spelar in PVO-snack, så kommer jag svara på din fråga då. Så fick er fråga inte svar, flytta bara över dem till nästa. Och så kommer det fortsätta hela tiden. Flytta över er fråga, gör det så fort som möjligt så ni hamnar längst upp. Så kommer jag försöka ta er i nästa video. Lämna en tumme upp och så trycker ni på prenumerera-knappen så får kanalen möjlighet att synas i lite andra i andra lister. Tack som fan för era frågor. Det är kul att vara tillbaka så jag ser fram emot att göra fler såna här. Idag så skedde inspelningen efter träning. Det är därför jag är lite mosig så här, för jag har precis kört klart mitt helkroppspass idag. På bloggen så kommer det fortsätta uppdateras när jag känner att det passar bättre i text. Annars kommer vi fortsätta köra de här videobloggarna där jag uppdaterar er om hur det går. Så i alla fall, tack snälla för att ni fanns där, för att ni skrev era frågor. Och så sen hörs vi igen i framtiden.
Och vill ni stötta hela Aldrig Vila-proceduren och Restless Industries och allting, så gå in på store.aldrigvila.se, gå in och kolla på våra kläder och våra tillskott där. Testa våra proteinsmaker, testa våra BCA, våra pre-workouts och allting. Jag tror inte du kommer bli besviken. De är populära av en anledning. Och det är för att vi som gör dem, vi använder dem i gymmet. Och då är det ingen idé att man gör någonting som är sämre än massa andra produkter. Vare sig det gäller smak eller effekt. Så, tack så mycket allihopa. Ha det bra, så hörs vi här snart igen.